Mobil på vift efter en berättelse av Ylva Olausson. 1. Söndagsmiddag. 4:45 en söndag i oktober ställer sig Jonas på Stockholms central. Jonas är spänd och tar några långsamma, djupa andetag. Han låter axlarna sjunka ner och mumlar tyst för sig själv. Det kommer att gå bra. Det kommer att gå bra. Prick 4:30 ser Jonas Jasmins röda höstkappa i vimlet och han går emot henne med öppna armar. Jonas blir varm om hjärtat när han ser att Jasmin håller i en färgstark bukett med liljor. Hon har förstått att det här är en betydelsefull dag. Strax ska Jonas och Jasmin ta tunnelbanan till Danderyd och till Jonas barndomshem. Idag ska Jonas presentera Jasmin för sina föräldrar. Söndagsmiddag. Nervöst. Även om han är vuxen är han fortfarande ett barn hos föräldrarna. De kramas och Jasmin ger Jonas en lång kyss. Hon låter sina händer på Jonas rygg röra sig neråt. Inte på offentlig plats, förmanar Jonas och kittlar Jasmin för att hon ska släppa honom. Lite hyfs, tack. Du har så rätt, instämmer Jasmin och kiknar av skratt. Hon är ofattbart kittlig. Jag ser verkligen fram emot att få träffa dina föräldrar, säger Jasmin och lägger en arm om Jonas midja. Fint att du känner så, säger Jonas. Jag hoppas att min pappa håller sig i skinnet. Han kan fälla lite märkliga kommentarer. Föräldrar är en annan generation, lite gammeldags. Så är det bara, skrattar Jasmin. Det är inte det. Pappa är helt enkelt mystisk. Det blir säkert bra. Kan du ge något exempel på vad du menar med mystisk? Ja, jag tror det är bäst att du träffar honom så får du bilda dig en egen uppfattning, säger Jonas och ler. Efter 20 minuter är de i Danderyd och på vägen från tunnelbanestationen passerar de Jonas högstadium. Han visar Jasmin var de stod och tjuvrökte och var vaktmästaren stod och bevakade skolgården så att tonåringarna inte kunde hitta på för mycket bus. På Backstigen 14 är trädgården klädd i höstskrud. Huset är makalöst vackert. Många av husets fönster har 6 små rutor och flera balkonger är inglasade. I alla fönster står stora krukväxter. Ingen medelsvensson här inte, tänker Jasmin. Och de putsar säkert inte fönstren själva. På den sirliga terrassen står en enorm grill täckt av löv. Och Jasmin kan känna känslan av att ha hela familjen samlad. När Jonas och Jasmin ringer på öppnar en munter Göran dörren. Han hälsar dem välkomna och tar Jasmin i hand och presenterar sig som Jonas pappa. I hallen hänger de av sig ytterkläderna och Jasmin som har tagit av pappret från blombuketten sträcker nu fram den mot Göran. Samtidigt kommer Anna, Jonas mamma, och kramar om både Jonas och Jasmin. Stig in i salongen så ska ni få en aperitif. Maten är inte riktigt klar än. Med eller utan alkohol? Gärna med, säger Jonas. Utan tack, säger Jasmin. Glasen fylls och pappa Göran höjer sitt glas. Skål och välkomna! Så otroligt fint att se dig här med en dam, Jonas. Det är klart att det är lite extra press på dig när du är enda barnet. Vi var ju lite oroliga att det inte skulle bli något med det. Pappa, Jonas spänner blicken i sin far. Ja, jag förstår. Jag ska skärpa mig. Jonas är tacksam att hans pappa byter ämne och tömmer sitt glas med whisky.
Varifrån kommer du? Frågar Göran Jasmin. Du ser inte ut som du är född i Stockholmstrakten. Anna kommer ut från köket med nejlikorna i en vacker grön keramikvas som hon ställer på soffbordet. Men Göran, vilken fråga, säger hon. Från Syrien, svarar Jasmin. Jag kom hit när jag var 14, så numera känner jag mig som en stockholmare. Gick du på gymnasiet här? Ja, jag studerade hårt på högstadiet och kom in på ekonomisk linje på gymnasiet. Vilken utbildning gick du sen? Fortsätter Göran. Men vad du är frågvis, säger Jonas och försöker rädda Jasmin från pepprandet av frågor. Det är lugnt, Jonas, skrattar Jasmin och fortsätter. Jag gick på Handelshögskolan och tog examen för snart 8 år sedan. Jag fick en väldigt fin slutpraktik på Sveabanken och sen blev jag kvar där och nu har jag en chefspost. Inte illa, skrockar Göran. Då förstår jag varför vi inte lyckats hitta någon dag för er att komma hit. Att vara chef är inte det enklaste. Ditt jobb måste ta upp mycket av din tid, eller hur? Ja, erkänner Jasmin. Det blir lite för mycket övertid, men jag hoppas att det lugnar ner sig med tiden. Ja, för annars blir det inga barn gjorda, säger Göran framfusigt. Men Göran! Anna blänger på sin man och daskar till honom på överarmen. Jasmin tittar på Jonas föräldrar och tänker på sin mamma och pappa. De brukade också kivas på samma sätt. Ni måste ju följa med till Rivieran nästa sommar, säger Anna till Jonas och Jasmin. Det gör vi gärna, säger Jasmin och tittar på Jonas som ler tillgjort. Jasmin förstår att det kommer att krävas en del övertalning innan det sker. En kvinna med chalett kommer ut i salongen och informerar att maten är klar. Ovanligt med hushållerskor nu för tiden, tänker Jasmin, men hon säger ingenting. Maten smakar gudomligt och efter middagen går alla in i biblioteket för Jonas föräldrar vill visa foton från när Jonas var liten. Bokhyllorna går från golv till tak och alla fotoalbum står i kronologisk ordning. Jasmin får se bilder av tennismatcher och skidtävlingar och semesterresor till Rom och Mallorca. Det är viktigt att ta kort när barnen är små, säger Göran. Om det finns några barn att ta kort på. Göran, Annas röst låter skarp. Nu räcker det. Hur var det i Syrien när du var liten? Frågar Anna. Jasmin börjar berätta om vintrarna i Damaskus. Hon och hennes bror och 3 systrar brukar åka slalom uppe i bergen. Så trevligt med många syskon, säger Göran. Men om man vill ha många barn är det viktigt att börja tidigt. Har ni tänkt på att skaffa barn? Anna låtsas som om hon inte hör Görans fråga och hoppas att Jasmin inte heller tar notis om honom. Va? Kommer det snö på vintern i Syrien? Jag trodde det var ett varmt land, säger Anna förvånat. Jasmin ignorerar också Göran och börjar beskriva Syriens varierade klimat och geografi, bergen, kusten, fiskrestauranger och badstränder. Anna säger drömmande att det låter som en beskrivning av södra Europa. Göran tar fram ett gammalt familjefoto och berättar att Jonas är döpt efter Görans morfar. Det finns så många fina namn att döpa sina barn till. Göran. Anna säger till honom att följa med henne ut i salongen.
Jasmine och Jonas ställer sig vid ett fönster och tittar ut. Det börjar skymma och Jonas lägger armen om Jasmine. Vem vet, en vacker dag kanske jag kan visa dig var jag växte upp, säger Jasmine. Jonas nickar. Det vill jag jättegärna. Men nu är det hög tid att bege sig härifrån, tycker jag. Jasmine ler förstående. Jonas säger till sina föräldrar att det är dags att tänka på refrängen. Ja, det är en dag imorgon också, säger Anna och vänder sig till Jasmine. Du är varmt välkommen till oss igen, när som helst. Anna kramar om Jasmine. Tack, säger Jasmine och vinkar till Göran som håller på att somna i en fåtölj. När ytterdörren slår igen vaknar Göran till. Ja, det var ju trevligt det här, säger Göran till Anna. Men vad tror du? Är Jasmine rätt svärdotter för oss? Är det en kvinna i karriären som Jonas behöver? De verkar inte ha tänkt så mycket på det där med barn. De har ju bara känt varandra ett par månader, så vem vet hur det utvecklar sig, säger Anna. Och om du slutar pressa dem med opassande frågor när det gäller barnbarn så kanske Jonas vågar ta med Jasmine hit igen. Vid centralen kramas Jonas och Jasmine innan de skiljs åt. Jasmine har en tuff vecka framför sig och behöver sova. Jag ber om ursäkt för min pappa, säger Jonas. Han är inte så frågvis och tjatig jämt och vi behöver ju inte träffa dem så ofta. Det är klart vi ska träffa dem, säger Jasmine, men hon låter inte övertygande och det hör Jonas, men säger inget. Sov så gott nu så hörs vi imorgon, säger han och vinkar hej då. Jasmine känner obehag. Hon förstår varför hon reagerar. Hennes föräldrar tjatar tillräckligt om barnbarn. Ska hon nu ha en till som tjatar? Men det är ju Jonas hon är tillsammans med, inte hans föräldrar.